slås händer. Hej på er, välkommen tillbaka till en ny video. Är du ny till den här kanalen, glöm då inte att smiska like-knappen och prenumerera på kanalen så att vi kan bli lite större. Vill du bli en Klolo eller en team dubbelnugge, då är det bara att prenumerera på kanalen. Fan, vad pinsam han är. Hä? Vad fan säger han? Har du aldrig sett en 30-årig tvåbarnspappa med dubbelmoral som lite så här hysterisk framför en YouTube-kamera? Skaffa internet då! Nu är jag i alla fall här utanför kontoret med min broder Simon. Vem kallar? Jag håller på att tappa det. What's up allihopa? Ja, vad ska vi säga? Hur känns det att flytta in på kontoret då? Get, get. Tar över Tarsans plats. Men nu är vi framme på kontoret. Det är nytt år, nya möjligheter. Jag tänker gå upp och hälsa på Tarsan en sista gång innan han lämnar det här kontoret. Sen så kommer Simon vara med mig och rulla hela vägen. Det kommer bli mycket bra content. Så glöm inte av att prenumerera. Inte avprenumerera. Jag vet att folk kommer säga, han sa avprenumerera. Fuck dig! Nej, inte fuck dig. Jag älskar mina fans, okej? Jag måste sluta med det här. Men glöm inte av att prenumerera. Om det låter bättre. Så kör vi. Fan, det ska bli så kul att träffa Tarsan en sista gång. Bara få säga hej då och sånt där liksom. No! Tarsan, what the fuck? No! Fan kan han göra så här? Hur fan kan han göra så här? Tarsan. Tarsan, varför har du lämnat mig? Det är för att du är dubbelmoral! Fan, hörde du vad fågeln sa, eller? Ha? Det heter inte dubbelmoral! Det heter dubbelnugget! Det är dubbelmoral! Okej, okej. Tarsan har lämnat. Tack så mycket, Tarsan. För den här tiden. Men idag flyttar min lillebror in på kontoret så att ni kommer få hänga med idag. Vi kommer göra om här inne, vi kommer dammsuga, städa, göra allt som en sån här 30-åring gör liksom. För att man får tydligen inte skratta när man är 30. Vänta, ska jag göra en sån här 30-årig mans vlogg typ? Just det, man får ta keps på sig när man är 30 eller? Ja, hej och välkommen till min lilla vlogghörna. Idag tänkte jag att vi ska städa om lite på kontoret och sånt. Och det passar mig jättebra, för det är det man gör när man är 30. Då dammsuger man och sånt mycket. Städer och sånt där. Så att det är vad vi kommer hålla på med idag. Sen så måste vi sluta skämta. Man får inte skratta när man är 30. För det kan bli väldigt fel. Så att... fuck det där! Jag är en jävla 30-åring. Jag är den jag är. Finns ingen ålder. Idag flyttar min lillebror in på kontoret Sim the King. Länk till hans kanal i beskrivningen. Gå in och smiska hans knapp så att han får lite mer följare också. Men nu ska vi städa lite, Sim. Eller du kan städa. Så sätter jag mig. Känner vi redan som en mamma? Är ni som hemma, folket? Tarsan, tack för att du stack, man. Äntligen fick jag min plats. Okej, men våran första tanke är att vi tar bort det här bordet, eller? Direkt. Vi tar bort det där bordet, flyttar ihop de här två så vi får lite mer space bakom sånt där, så att okej. Kör då. Vad ska jag hjälpa dig? Jag hjälper ju. Öppna den lite. Men hur fan, jag har inget här att lyfta i. Det smällde på mig också. Much good thing, other people. Nej, det känns redan bra alltså. Jag har kollat alldeles för mycket på Logan Paul, så jag har fått hans sjukdom smittad via hans YouTube-videos in i mig. Jävla virus. Vi börjar komma på plats. Vad gör du? Samlar du på panterburkar? Jag behöver det.
Youtube betalar tillräckligt. Woo! Youtube money! Okej, okay, vi börjar komma på plats. Simon kommer få det här bordet, han kommer få min stationära data. Jag kommer sitta på andra sidan, jag kommer ha min laptop. Så det kommer bli nice. Jag vill bara säga det att den här platsen ska vara till för underhållning. Vi ska ha fett kul nu 2018, vi ska bygga en plattform, ett stort community där man kan hitta vänner och bara skratta och må bra liksom. Alla är välkomna till den här kanalen oavsett land, religion, språk. Det spelar ingen roll, alla är fett lika mycket värda. Och vi alla är människor och vi alla ska ha fett kul här på den här kanalen. Jag vill också bara säga att jag har en ganska rå humor. Och det har hela min familj, vi är ganska öppna med det. Så att så fort ni börjar inse det så, och liksom kan se vad vi skämtar om, så kommer ni själv tycka att allting är mycket roligare. För det finns några där ute som inte tål skämt för 5 öre, som ska kommentera på varenda video liksom. Åh, nu skrev han det, du är 30, du är 30, du är 30, du är 30. Jag vet att jag är 30. Men du skriver omogna kommentarer. Ja, här står man och gör det 30-åringar gör då. Det är väldigt viktigt att man dammsuger ordentligt sådär då. Ska du testa någon, Simon? Nej. Okej, kontoret börjar komma på plats. Så här ser det ut just nu och ni hänger med här. Så vi har alltså min jobbdata här. Det här man redigerar de flesta videosen och sånt där. Lite block för lite idéer. På hans sida har vi musikstudio plus att han kan sitta och redigera sina videos där. Så att... det börjar bli lit. Det börjar bli riktigt nice. Men jag tänkte så här, jag tänker ta kameran. Får låna den dig lite. Och tänkte ta och sätta mig ner. Och faktiskt göra lite allvarligt snack här i slutet om min broder Tasha. Okej, okay, jag vill bara ta och avsluta den här videon med lite ord till Tasha helt enkelt. Eftersom att han har lämnat kontoret. Jag vet att jag kom in här och skämtade en hel del om det, men... det är inte så kul som det kanske ser ut när man skämtar om det liksom. Tarzan är en väldigt god vän. Som ni vet vid det här laget har jag träffat han vid en ganska tidig punkt i stadiet på YouTube. Vi båda hade kanske en 20, jag vet inte om han hade 20, jag hade 30-40 tusen subscribers. Vi träffades, vi bestämde oss för att jobba tillsammans om man säger så. Och... vi lyckades bra, vi kom en bra bit, inte bara på YouTube, men våran relation, våran vänskap blev väldigt stark och jag ser han som en familjemedlem nu. Väldigt fin kille som kämpar väldigt hårt för sina drömmar och det har jag all respekt för liksom. Så det jag skulle vilja säga mest är att jag önskar Tarzan lycka till. Och om ni vill veta vad det är Tarzan ska göra i Stockholm, så finns det en video på hans kanal där han pratar om just det här och visar. Och det är ganska häftigt och jag förstår han, jag respekterar hans beslut. Hade jag varit i hans sits, ingen familj, varit ung och fräsch och pigg, så hade jag också flyttat upp till Stockholm och påbörjat samma resa helt enkelt. Men vi har haft kul, jag och Tarzan, verkligen har vi haft kul. Vad vi gjort, vi har gjort svensk version av Men's Not Hot. Vi har testat alla möjliga grejer som julmust, energidrickor. Vi har blivit tagna av vakter in i femmanhuset. Vi har haft sjuka fan meetups där det har kommit över flera hundra personer liksom. Vi har varit på nattklubbar och giggat. Han var ju också med i Körda Slakt. Alltså vi har haft väldigt kul och vi har haft väldigt mycket roligt bakom här på kontoret också. Det som jag tycker har varit lite tråkigt med allt det här var att allting gick så fort. Vi har delat kontor i 2 månader, jag har varit sjukskriven så jag har ju varit hemma stora delen av det. Så vi har inte hunnit bygga det här imperiet som vi hade tänkt att göra på kontoret. Vi ville att det här kontoret skulle bli det nya Team 10 liksom. Det där vi skulle samla Göteborgs YouTubers och vi skulle ha fett kul här uppe och sånt där. Så att den drömmen hann jag aldrig förverkla med Tarzan, vilket jag tycker är fett tråkigt. Vi är fortfarande vänner, många frågar, är vi ovänner eller inte? Och vi är vänner. Varje gång han kommer komma ner till Göteborg och hälsa på sin familj så kommer han även hälsa på mig. Vi kommer spela in YouTube-videos och sånt där. Men under tiden han är borta så får jag helt enkelt stå ut med min lillebror. Så att det jag vill säga är bara att Tarzan, om du ser den här videon, jag önskar dig all lycka. Jag älskar dig som en bror. Vi har haft en fantastisk resa. Jag önskar dig det bästa i livet. Så jag hoppas verkligen att du kommer nå dina mål. Hoppas att du blir lycklig upp i Stockholm och sånt där. Och glöm inte av att ringa mig ibland.
Men det var det. Och sen så tänkte jag också säga att redan efter i mina videos så kommer jag att fästa en kommentar i varje video. Någon schysst, någon fin kommentar, kanske någon motiverande kommentar. Och den kommer jag väl läsa upp i varje video. Så att säga. Så att vi kan ju gå och kolla vilken det är vi fäste förra gången. Och det är från FRZY. Och han säger mam, alltså mamman säger what are you doing with the hammer? Och Kid, alltså han då, säger smashing the like button on Clueless Swede Channel. Jag tycker den var nice, jag tycker den var behövlig. Så att om du inte har lämnat en like på den här videon, gör gärna det. Hjälp mig komma igång på kanalen igen. Vad kommer hända för mig det här året? Det tar vi i nästa video, tror jag. Eller vad säger du? Jag har massa planer som kommer komma det här året. Men jag tar det i en annan video. Ni har väl inte missat min förra video som jag var uppe på YouTube där jag prankade min lillebror. Han är helt okänd, han vill förbli okänd, han vill inte ha någonting i det offentliga att göra. Jag lägger ut hans Snapchat på min YouTube-kanal och alla började att följa han på Snapchat, så han blev en Snapchat-kändis. Hans reaktion blev helt obeskrivlig, fan vad vi skrattade, det var helt sjukt kul. Så glöm inte av att trycka in på den videon efter den här. Vi ses i nästa video, ha det bäst allihopa!